Hej, jag heter Arthur Olsson. Och jag heter Malik. Och vi ska recensera filmen Titanic. Titanic är en romantisk äventyrsfilm, men handlingen förlagd till den verkliga katastrofen 1912 när oceanångaren Titanic krockade med ett isberg och förliste. Regissör var James Cameron. Filmen hade premiär 1997. Filmen fick hela 11 Oscar-utmärkelser. The Oscar goes to James Cameron for Titanic. Bland annat för bästa film och bästa regi. Det blev även Golden Globe-pris för bästa film och bästa regi. Filmen är känd för sin musik som från Don't In All Star Far om Bessa Fittis än idag. Selin Denon kan in lill brygger mar har väl gå om. För er som inte vet, Titanic byggdes klart 1912 och sjösattes 10 april samma år. Titanic var dåtidens största fartyg och även sattes det vara ett av de mest exklusiva och snabbaste fartyg som också ansågs vara osänkbar. Namnet Titanic kommer från Bruce Ismay som döpte båten till Titanic för att ge en övernaturlig känsla och kraft, vilket är passande då ordet titan kommer från början från den grekiska mytologin. Det var en ras gudar som kallades för titaner. Under natten den 14 april fick telegrafisterna på Titanic varningar om isberg framöver. Men eftersom att White Star Line, som ägde fartyget, ville att världen skulle veta att Titanic var mer än bara ett livsfartyg, det skulle också vara snabbt och osänkbart, så ignorerade de varningarna. Så sent på kvällen, när ett utkik upptäckte det stora isberget, var det alldeles för sent och olyckan var ett faktum. Av de cirka 2200 personer som befann sig ombord så omkom ungefär 1500 personer i den tragiska olyckan. Det blev stora nyheter i Sverige då det var 123 svenskar som befann sig ombord. Och en av de svenskar som överlevde och kunde berätta om olyckan var Dagmar Bryl. Varför jag nämner just Dagmar Bryl är för att inför arbetet av filmen Titanic så intervjuades Dagmar. Filmen börjar med att en person går ner vid kockör Titanic med en liten lombor för att lycka FL en officer Timmerman. I Tammerdodes ett av de ytter Tammerten utan ett ans en tinning föreställare en rundat en kina men Tammermat en lung as en eller kina öl av ses och babbeta är bilen föreföljs denne. Hon babbeta salunöl om paradosen och om hur hon efter tassasaffären lack. Lås är palett är fa sig med en man hon av marken var kär eller är sär il hon getter upp a öre ilerlen med lack ute upp och kora en ö till äcka det
bli våra beställare och lås man till sa gyn inna katasmotes är en fattumsläck och lås är det två tuller tärnakarkarna läck som besa om leo namngår ditt kabbalo är en killel som är olig tuttel om dans om all tena. Rose, som spelas av Kate Winslet, är en förmögen tjej som reser första klass ihop med sin fästman. Gula Soro är en overbord kondis som var karna på lite om hålla titt i tal är besa den hålla ordna lås men hon är pärdete. Billy Zane spelar rollen som Keldon Hockley, mannen som Rose var tänkt att gifta sig med. Ja, illa filmen där är en lång och lol man tilt. En kul film. Besett illa jag slut en. Även om den var solill. Men jag är en ytter så avsörare för och om du hittar ett ansen filmen just ink är ytter lik både Aladdin och den kursen kan jag i alla fall silla. Jag tycker att filmen är rolig, men såklart också sorglig och intressant. Filmen fångade mig som tittare. Jag kunde känna kemin mellan Jack och Rose och deras två olika öden i livet. Jag kände att skådespelarna gav allt de kunde. Ibland så kände man sig lite generad, men ändå underhållande. Till exempel scenen när Jack och Rose spottade ner i havet. En annan underhållande och rolig scen var när det var en svensk man som heter Olof frågade: var är Sven? Ha? Var är Sven? Jag tyckte också om filmningen och musiken i filmen. Ja, il katkanik tilo titilo kano. Detta är en film som inte kan bli bättre. Jag ger Titanic 7 av 10 i betyg. Se den du också.